Hej och varmt välkomna till denna föreläsning som Stockholms arkitektförening anordnar. Vi är otroligt glada att ha Katarina Norlin här idag. Professor inom konstvetenskap på Stockholms universitet. Forskat inom trädgård och parkhistoria. Först vill vi bara tipsa om nästa veckas föreläsning. Och Sofia Kanje från Norens kommer hit. Vi har henne här idag, precis. Berättar om ombyggnaden av Medborgarhuset. Det ska bli jättespännande. Samma tid, samma plats. Varmt välkomna. Och nu ser vi oerhört mycket fram emot att höra mer om kvinnliga pionjärer inom svensk landskapsarkitektur. Varmt välkommen, Katarina. Tack så mycket. Jag hoppas att jag ska leva upp till era önskemål. Hör ni mig nu allihopa? Bra. Som ni ser så är rubriken Kvinnliga landskapsarkitekter under 1900-talets första hälft. Utbildning, profession, uppdrag. Och det är lite utifrån de tre orden som jag kommer att prata. För att det handlade ju om att till en början med kunna skaffa sig en utbildning. Det här är ett projekt som jag har hållit på med i ganska många år. Och förhoppningsvis så ska det komma en bok nästa år. En monografi. Jag har skrivit ett antal bokkapitel och artiklar som har publicerats på svenska och engelska och tyska. Men nu ska det komma en samlad bok. Och jag ska nu presentera några av dem och göra det utifrån lite olika perspektiv. Det var så att under hela 1800-talet så gick både för männen, alltså utbildningen till det vi idag kallar landskapsarkitekt, gick genom trädgårdsmästarutbildningen. Och den var baserad på praktik, så för att komma in på en utbildning var man tvungen att praktisera på en gård eller någonstans för att kunna få tillträde till de statliga skolor som fanns i Sverige. För den kvinna som ville gå den banan var den vägen nästan stängd. Det var väldigt svårt att få den praktikplats som sen krävdes för att komma in på en skola, även om skolorna formellt var öppna för kvinnor. Och gemensamt för de kvinnor jag har studerat är att de är alla utbildade utomlands. Framförallt i Danmark, Tyskland och England. Och mitt material som jag använt är också mycket baserat på de kontakter som de hade. Alltså jag har kunnat läsa mig till brev och så vidare. För det är någonting som skiljer sig väldigt tydligt för att forska om kvinnor än att... Alltså, jag skrev en bok om arkitekten Lars Israel Wahlman som trädgårdsarkitekt för 10 år sedan ungefär, drygt. Då drunknade jag material. När jag började med de kvinnliga landskapsarkitekterna fanns det nästan inget material alls. För det finns inga arkiv efter dem, efter några få. Och en av dem som det finns arkivhandlingar efter, det är Rut Brandberg som ni ser här högst upp tillsammans med Selma Lagerlöf på Mårbacka. Innan Mårbacka byggdes om så som det ser ut idag. Rut Brandberg hade haft Selma Lagerlöf som lärare i Landskrona. Och Rut Brandbergs pappa var stadsläkare i Landskrona och Selma Lagerlöf umgicks i hemmet med hennes föräldrar. När Rut Brandberg var typ i 20-årsåldern så skrev hon till Selma Lagerlöf och frågade om fröken Lagerlöf trodde att hon kunde bli författare. Och då svarade Selma Lagerlöf att man måste vara stark fysiskt också för att kunna bli författare. Och det är inte du, så jag tycker inte du ska bli det. Så gick det något år så fick Selma Lagerlöf ett nytt brev. Och då i det brevet stod det att jag håller på att utbilda mig vid Swanley Horticultural College for Women. Som var en särskild skola i England som bara gav trädgårdsundervisning åt kvinnor. Och då svarade Selma Lagerlöf, vad bra, jag har precis köpt tillbaka Mårbacka, jag behöver en trädgårdsfröken. Och så kom Rut Brandberg till Selma Lagerlöf, det blev hennes första uppdrag i Sverige efter sin utbildning i England. Och det här har varit väldigt viktiga källor för mig för att Rut Brandbergs ritningar finns bevarade, de finns idag på Arkitektur- och Designcentrum. De kom dit via SAR, alltså Sveriges arkitekters riksförbund. Rut Brandberg och Selma Lagerlöf brevväxlade hela livet. Och de breven finns i Kungliga biblioteket och i Svenska akademin. Så just i det här fallet så finns det rikligt med källor. Men de handlar inte så mycket om uppdragen utan mest om familjen. Och
hur sjuk någon är eller vad de har gjort och så. Men det är ändå en viktig källa. Och ni ser där dem på Mårbacka och kolla in Rut Brandbergs klädsel. En viktig fråga vid den här tiden var nämligen, hur kan en kvinna vara klädd i trädgårdslandet? Måste hon ha sådana här långa kjolar? Kan hon inte få ha byxor på sig? Så att jag tror att Ruth Brandberg har samma dräkt på sig som hon har haft på utbildningen i England. Ni ser, den är lite kortare än Selma Lagerlöfs. Det är som någon slags förklädesklänning och sen ganska praktiska skor. De här två andra bilderna är väldigt bra exempel på vad som blev Ruth Brandbergs specialområde. Hon kom inte bara, men i hög utsträckning, att rita sjukhusparker. Så det här, det översta där uppe till höger, det är från Uppsala, från det som var det centralsanatorium som fanns i Uppsala, som är rivet sedan länge, men som hon ritade en stor park till. Det här, som ju är en modernistisk trädgård, det är till Serafimelasarettet här i Stockholm. Det var en takträdgård på Maskinhuset. Och hennes uppdrag ligger här då, tillsammans med en arkitekt som hette Gustav Birk Lindgren. Och det här är en viktig väg in i det. Att de här kvinnliga trädgårdsarkitekterna, de samarbetade med manliga arkitekter. Och det är så jag också har kunnat följa dem i arkiven. Genom att gå till männens arkivhandlingar. För de finns bevarade, när inte kvinnornas finns bevarade. Och varför finns inte kvinnornas arkiv, varför finns inte kvinnornas kontor bevarade? De var inte gifta. Det fanns ingen beundrande make som kunde ta hand om arkivet. Utan i de flesta fall så har kvinnorna själva bestämt också att det ska förstöras eller kastas. Så därför så är det ganska ont om arkivhandlingar. En av de främsta i Sverige som också presenterades som Sveriges första kvinnliga trädgårdsarkitekt, det var Ruth Brandberg. Ester Claesson. Ester Claesson, hon är lite yngre än Ruth Brandberg. Ester Claesson levde, som ni ser, 1884 till 1931. Hon dog väldigt ung. Hon har själv 1918 skrivit om hur en kvinna bör utbilda sig. Jag tänkte jag skulle läsa det. Hon skriver så här. Den unga kvinna som på allvar vill ägna sig åt yrket måste göra sin utbildning så fullständig och mångsidig som möjligt och icke inlåta sig på någon kompromiss med små kurser. Det här rådet, det kan ju tyckas självklart. Som att det för unga kvinnor fanns en eller ett par färdiga vägar att välja mellan. Och följde man bara dem så kunde ingenting gå fel. Men det var faktiskt så här hon själv hade gjort. Och jag ska om ett ögonblick gå in på det. Men hon fortsätter därefter att beskriva den lämpliga gången för den kvinna som vill utbilda sig till trädgårdsarkitekt. Och den följer helt och hållet hennes egen utbildningsgång. Hon började på en gård i Skåne där hon arbetade i trädgården. Så kom hon till den ledande danska utbildningen som hette Vilvorde Hävebos högskole. Den låg norr om Köpenhamn. Och där gick hon ut som den andra bästa eleven. Det var en man först och sen kom hon. Därifrån så kom hon till Wien, förmodligen till en polyteknisk skola. Jag har inte kunnat följa henne. Och när hon är där i Wien så skriver hon ett brev. Och det brevet kommer att bli avgörande för hennes karriär. Hon skriver det till Josef Maria Olbrich, en österrikisk arkitekt som vid det här laget 1905 hade grundat konstnärskolonin Matildenhöhe i Darmstadt i Tyskland under ärkehertigen Ernst Ludwig del av Tyskland, det ni får ursäkta. Men i alla fall, då skriver hon till honom, jag vill komma till er och anlägga de trädgårdar ni ska ha göra till en utställning i Darmstadt. Och då svarar Olbrich att nej, men trädgårdarna är redan anlagda, men ni kan få komma hit och ha ett konstnärligt ansvar för dem. Så kommer hon till Olbrich och hon stannar hos honom i 1,5-2 år ungefär. Och hon går från att vara elev till en av hans närmaste medarbetare. Och han skriver själv i ett rekommendationsbrev att han ofta lämnade hela verkstaden i hennes händer. Att hon fick ansvar för den. Och han
var en arkitekt med stora uppdrag som framförallt innefattade typ ritning, alltså utförandet av villor med tillhörande trädgårdar. Och ni ser honom här i ateljén i Darmstadt i mitten med Ester Claesson till vänster och omgiven av några av de andra anställda. Och ni ser de männen har ju alla såna här laboratorier rockar på sig, medan hon har något som mer liknar en sån här konstnärsfrack eller konstnärsrock. Och så kan vi se lagerkransen som hänger i bakgrunden. En del, ni ser en del anspelningar på antik skulptur och antik ornamentik i bakgrunden. Och sen den här lampan som man väl kan hissa upp och ner som en sån lampa som man kan rita under. Och där verkade hon då. Och de trädgårdar som hon kom för att hon ville arbeta med, det är de ni ser här uppe till vänster. Det var tre trädgårdar, en röd, en blå och en gul. Och det var något helt nytt för den här tiden att arbeta så monokromt med trädgårdar. Att inte göra det med många olika färger utan att bestämma sig. Det ska vara på det här sättet. Och då, det som hände var ju att växterna blev underordnade färgen. Och det fick han också väldigt hård kritik för, att det var inte så mycket växter som var något värt. Men det var ju mer formen än färgen han var intresserad. Jag ska byta mic. Vi ser, hoppas det här går bättre nu då. Det som ofta har sagts om Ester Claesson här i Sverige och det som har skrivits är att hon var så inspirerad av den engelska arts and crafts-rörelsen. Men jag vill trycka på hennes inspirationer från tysk landskapsarkitektur. Hon verkade i Tyskland i nästan 10 år, hon kanske var 2 veckor i England. Och om ni tittar på de här bilderna så ser ni en teckning av Olbrich till höger och en av Ester Claesson längst upp till vänster. Och också en av henne här ner till. Den övre teckningen av henne, den finns i en privat samling här. Och ni ser, jag tycker det är ganska uppenbart, att hon har verkligen tagit till sig av hans teknik, av hans sätt att framställa objekten. Det är samma typ av färger, det är samma förhållningssätt. Den här nedre teckningen i svartvitt, den ligger i Olbrichs arkiv i Berlin. Men jag är helt säker på att den är av henne. Men den är alltså katalogiserat som hans arbete. Och det här är också ganska typiskt. Hon var ju hans medarbetare i ett ganska stort kontor och det var han som skulle synas utåt, inte hon. Så att även om han säger att hon hade ansvar för hela verkstaden så var det ändå han som var det stora namnet och den som ledde kontoret. Det här är 2 av hennes teckningar som också finns i privat ägo här i Stockholm. Men de visar som ni ser en rosenträdgård och utsnitt av en annan trädgård. Vad som är intressant med dem det är att de publicerades tidigt i hennes karriär. De publicerades i The Studio och i Deutsche Kunst und Dekoration som var den ledande tyska tidskriften inom framförallt interiör arkitektur vid den här tiden. Och särskilt i artikeln i The Studio så framhävs hon som ett ungt, lovande löfte, en svensk kvinna som här utbildar sig inom detta område. Och man ser att hon var en otroligt skicklig tecknare. Från Olbrich så kom hon till arkitekten Paul Schulze Naumburg, som inte är så välkänd idag, förmodligen för att han blev nazist under andra världskriget, så att han är liksom lite så utraderad. Men han hade då ett kontor och där var i 3 delar och där var hon också verksam hos honom nu, inte som elev utan som betalande, avlönad arkitekt. Och det är samma sak där, hon ritade trädgårdar men också interiör, möbler och så. Men det finns väldigt lite källmaterial bevarat så jag har inte kunnat dokumentera vad hon gjorde exakt. Men under den tiden när hon var hos Schulze Naumburg så är det krafter här i Sverige som försöker få hem henne. Och en av dem är Theodor Adelsvärd, ägare av Adelsnäs,
baroniet Adelsnäs i Östergötland, men också en oerhört viktig liberal politiker. Och han skriver till henne och föreslår att hon ska komma hem och att hon ska bli ledare för den trädgårdsskola som han har öppnat på Adelsnäs. Men det finns andra där som motsäger sig det. Så att hon kom hem, blev inte ledare för skolan, men anställdes hos Adelsvärd för att arbeta med trädgården på Adelsnäs och hos Isak Gustav Claesson. Så hon arbetade ungefär ett år hos Isak Gustav Claesson. Och den teckning ni ser längst upp till vänster, det var en av dem som hon utförde medan hon fortfarande var kvar i Tyskland för Adelsnäs. Och trädgården anlades, och den delen av trädgården anlades efter hennes ritningar och finns fortfarande bevarad. Så det är hennes allra första uppdrag i Sverige. Det här andra som ni ser längst upp till höger, det tror jag att många av er har kört förbi, men ni vet inte om det och ni kan inte se det för att det mesta av det ligger under motorvägen. Stenkullen är ett sedan länge ett värdshus som ligger längs med motorvägen i Östergötland, inte så långt från Åby. Så man kör förbi det, och jag har själv varit under motorvägen och alltså det är liksom en bro där, så man går in under den så hittar man resterna av hennes trädgård. Och ni ser, det är ganska typiskt för tiden, det är en formell trädgård med uppbyggda element, mycket stenmurar, en brunn i mitten. Den typen av man ofta ser från omkring 1920. Ester Claesson hade en rad uppdragsgivare som tillhörde, vad ska vi säga, eliten. Maurits Stiller, Robert Thiel, Andreas Lindblom som var professor i konstvetenskap, chef för Skansen. Ska vi se här? Ja, ett antal så. Men det var inte bara den här eliten som intresserade henne, utan hon var också intresserad av den mindre trädgården som kunde göra nytta för, vad ska vi säga, vanliga människor. Så det här är hennes trädgård i kvarteret Humleboet i Röda bergen för HSB, och där hon också föreslog att man inte skulle göra liksom separata trädgårdar för varje del av husen, utan att hon skulle få en stor gemensam trädgård. Så ni ser hennes ritning, den tyvärr så jag har aldrig sett den i original, så det är liksom bara utifrån hur den är reproducerad. Och här ser ni trädgården, och tanken var då att mödrarna inifrån lägenheterna skulle kunna blicka ut och ha lite koll på barnen, så kunde de leka här inne på gårdarna. Så det är också det här intresset för att med fokus på barn som kommer under den här tiden. Ester Claesson deltog tillsammans med Harald Wadsjö i tävlingen om Skogskyrkogården och tog tredje priset i den tävlingen och fick väldigt, väldigt fina omnämnanden både i själva tävlingen och också när tävlingen presenterades i andra tidskrifter. Så här ser ni två av deras teckningar som ingick i tävlingsmaterialet. Det finns inget material bevarat från Harald Wadsjös eller Ester Claessons egna kontor, så det som finns är det som har publicerats i arkitektur. Så det är svårt att veta vem som hade gjort vad, men eftersom Ester Claesson var verksam i Tyskland innan tävlingen, så måste hon ha varit ganska väl insatt i hur man i Tyskland vid den här tiden arbetade med att reformera kyrkogårdsväsendet. Och Harald Wadsjö hade kyrkogårdar och begravningsplatser som sitt, vad ska vi säga, specialuppdrag, specialområde. Tävlingen för Skogskyrkogården så ingick också ett särskilt kvarter för barn. Det finns ju kvar där än idag, det är det som Asbjörn har ritat, det är precis nedanför Skogskapellet. Men här ser ni som en liten detalj, och den har jag hittat i Dagens Nyheter, tror jag, alltså som en liten bara blänkare om hennes bidrag till, eller deras bidrag till barnkyrkogården. Hon gjorde också utvidgningen av Solna kyrkogård, och den är väldigt fint bevarad. Den har många likheter med tidens villaträdgårdar, ni ser med Ölands kalksten, med de här formklippta buskarna och så vidare. Men det här är också 20-tal. Hon deltog i Göteborg, jubileumsutställningen i Göteborg 1923, bland annat med det här projektet, som i princip enda kvinna, tror jag.
tävlandet var en viktig del av, det vet ju ni som är verksamma som arkitekter idag, att tävla är viktigt, men det var viktigt då också. Och det kanske var extra viktigt för kvinnor, för eftersom de kvinnorna som jag har tittat på var utbildade utomlands, så hade de inte heller någon naturlig kontakt här hemma. De hade inte, om man tittar på de som var utbildade på KTH till exempel som arkitekter, så hade de tidigare lärare där som kunde hjälpa dem in i karriären, som kunde gå i god för dem. Men de här kvinnorna kom ju hem och hade egentligen ingen sådan ingång i det professionella livet. Och att tävla och att skriva blev därför en viktig länk in i professionen. Och här har jag tagit med lite olika exempel. Det äldsta är läxt upp till höger, det är Ester Claesson igen. Hon deltog i den tyska tidskriften Die Woches tävling om en villaträdgård 1908 och hon belönades. Så det där är hennes belönade förslag. Det finns ett förslag till av henne. Och Hem i Sverige, den välkända tidskriften, där ordnades också tävlingar. Så det ni ser längst upp till vänster här, det är ett av Ulla Bodovs bidrag. Jag ska återkomma till henne om en stund. Och de två andra, de är av Helfrid Löfqvist respektive Agda Haglund. Och de är tävlingsbidrag till tävlingen om stadsparken i Örebro. Och det kan tyckas som att det var inget konstigt med det de tävlade, som jag sa. Men just de offentliga parkerna, där ser vi sällan de kvinnliga landskapsarkitekterna, för att de flesta offentliga parker har tillkommit inom respektive parkförvaltning och där var nästan bara män anställda. De kvinnliga landskapsarkitekterna hade sina egna kontor, men här var det ju en tävling, så det var då en möjlighet att komma in på den arenan också. Och ni ser ju också, eller ni kanske förstår att förslagen har presenterats i en tidskrift, så att det var ju också en väg, fast de är ju anonyma där, så man vet inte riktigt vem som har gjort dem. Ester Claesson förstod, liksom flera av de andra, vikten av att publicera sig. Längst upp till höger ser ni en recension av hennes bok Trädgården, skriven av Celie Brunius, gift med den kanske mera välkända konsthistorikern August Brunius. En stor, fin recension där Celie Brunius prisar Ester Claessons bok. Och ni ser också hur hon här presenterades längst upp till vänster i tidskriften Idum som Sveriges första kvinnliga trädgårdsarkitekt. Och här är en av hennes annonser i tidningen, tidskriften Trädgården, där ni ser en bild överst och hennes adress och telefonnummer och så. Och det här fina fotografiet av henne som är taget av fotografen Goodwin, Henry Goodwin, som var den som också fotograferade eliten, den konstnärliga eliten i Stockholm vid den här tiden. Så att hon befinner sig i det här sammanhanget. Och här ser ni just trädgården med det här modernistiska omslaget, hennes bok Rosor på friland. Och hon förstod alltså också tidigt att sprida sina idéer, sina tankar och praktiker genom publikationer. Här ser ni också en av hennes artiklar, Modern tysk trädgårdskonst. Och hon höll ett föredrag i Svenska slöjdföreningen med den här titeln. Möjligen hette den var Modern trädgårdskonst. Och så publicerade hon den här artikeln. Och vad som är intressant är att både hennes föreläsning och hennes artikel gav upphov till en mängd insändare. Bland annat från en man som minsann visste hur det var, även om han inte hade lyssnat på henne. Så visste han att hon hade fel, fast han inte hade varit där. Så att det är ju intressant hur hon också väckte debatt då, som en av de mycket få kvinnorna verksamma inom fältet. Jag tänkte vi skulle gå vidare till Ulla Bodroff. Hon tillhör ju då en lite yngre generation, född 1913. Hon är den första kvinnliga landskapsarkitekten som har en akademisk utbildning.
Och det gäller ju inte bara för kvinnorna utan det är också så för männen. Att utbilda sig till trädgårdsarkitekt eller som vi säger landskapsarkitekt var vid den här tiden inte alltid en akademisk utbildning utan det var en praktiskt relaterad utbildning. Men hon utbildade sig vid University of Reading i England vid deras utbildning där för landskapsarkitekter. Och det är i mitten av 30-talet och det gav ju henne inte bara den här utbildningen utan det gav henne också kontakter med andra kollegor inom ämnet, inom fältet. Och vi ser henne här, dels i ett fotografi där hon är ganska ung. Jag är inte säker men jag tror att det kan vara taget i samband med att hon presenterades vid hovet. Jag är inte säker men jag tror det kan vara så, för det gjorde hon. Och sen en jättefin bild från hennes kontor som jag också tycker är ganska talande. Där sitter hon, är klädd i dräkt som ni ser med pärlhalsband. Medan hennes medarbetare är klädda i såna här rockar, för de sitter ju och arbetar och ritar. Men hon har ju då den här chefspositionen. Och det här var det huset, det finns fortfarande på Birger Jansgatan. Det ägdes av familjen Bodorf. Och från början hade hon sitt kontor ganska... Så hon bodde där med sin man tills han gick bort. Hennes syster bodde där med sin familj. Och från början hade hon kontoret ganska högt upp i huset. Men hon flyttade ner det. Se här om jag lyckas. Nej. Nej, oj, vad gjorde jag nu? Nu stängde jag av det. Ursäkta mig, vad hände nu? Ja, längst ner. Ni får lita på mig. Längst ner. Alltså så att man, när man gick förbi där på Birger Jarlsgatan så kunde man titta rakt in i kontoret. Så det var ju den bästa reklamen. Där kunde man se Ulla Bodorf och hennes medarbetare sitta och arbeta. Vad händer nu? Nu ska vi se. Tack. Det blir bra så. Men det går vidare. Så. Ulla Bodorf kom från en familj som hade vad ska man säga, kontakter och umgänge i både den politiska eliten och i till viss del den kulturella eliten i Stockholm. Hon kom att arbeta väldigt mycket för det vi idag kallar för skulle kalla för folkrörelsen. Alltså hon arbetade för HSB, för KF, för Folkparkernas centralorganisation. Bara för Folkparkerna så utarbetade hennes kontor omkring 100 olika förslag till modernisering och omarbetning av Folkparkerna. HSB vet jag inte hur många uppdrag hon hade i Stockholm, Uppsala, runt om i landet, Nynäshamn, mängder olika ställen. Det här är ett av hennes första uppdrag. Det är för takterrasserna på KF-husen vid Slussen. Och det här är nu hotat. För att de som äger KF-husen har lämnat in byggnadslov för att bygga på huset och skapa nya terrasser högst upp. Trädgårdarna där, eftersom det är en takterrass så har de länge stått som en, vad ska man säga, som, inte som en ruin men alltså de har bara fått stå kvar. Va? Så det är ingen aktiv trädgård där med murarna och så finns kvar. Och det här är en miljö, det kanske är en av de främsta modernistiska trädgårdsskapelserna i Sverige vid den här tiden. Avsikten från KFs sida det var att ge de anställda en grön miljö att vistas i under arbetstid. Det fanns inget vid Slussen, det är bara sten och vatten möjligen. Så att genom att ge de anställda den här takterrassen så skulle de också få tillgång till en grön utemiljö under lunchen och så vidare. Och den består av ett antal olika miljöer och den är ju gjord så att man också till exempel blickar ut från den här takterrassen som är över ett landskap. Ni ser att Stockholm är ju som en tavla som man ser igenom den här takterrassen, murarna, de uppbyggda murarna. Och här ser ni också solplagen med duschar.
Så man kunde inte bara sola, utan man kunde också duscha, man kunde utöva gymnastik. Det finns andra bilder som visar det. Så det här ligger ju liksom mitt i prick också med den tidens syn på hygien, frisk luft, sol och så vidare. Och så fanns det ett antal olika miljöer som då fungerade som mötesplatser och umgängesplatser på den här takterrassen. Och allting var ju avpassat efter det djup som fanns där, hur mycket, vilken typ av växter som kunde planteras där som skulle klara detta. Här är några exempel på bostadsområden som hon har ritat. Det är Ulfsunda som ligger i Bromma. Det är i ett område i Aspudden och ett område på Gärdet, och de är alla för HSB. Och man kan se här hur hon har arbetat med att både bevara det som finns och att skapa, gestalta området. Och om ni tittar på den högst upp till här uppe, vänster, så ser ni att det är ett stort berg där i mitten. Och det var ju där, så det lät hon vara kvar, och sen anlades alltihopa runt det. Och hon skriver också det i någon av sina presentationer. Att det bästa är att ställa sprängaggregatet på den plats som ska bevaras. Så vet man att det blir rätt. Men alltså det är ju väldigt noga uträknat. Ni ser också det här låga platta, men också med trädet som skapar den här kraften liksom i rummet. Och väldigt mycket att hon, ni ser här också, berget går i dagen, men man utnyttjar det till sitt plats och så vidare. Det här bostadsområdet i Riksby, precis vid Abrahamsbergs tunnelbanestation, tycker jag också är ett så bra exempel. För det är ganska välbevarat än idag. Det är en bostadsrättsförening som är angelägen om att bevara det. Och vi kan också se här att det här bostadsområdet också än idag visar den, alltså det här är 1940-tal också, den tidens syn på hushållssysslor, vad det var kanske framförallt kvinnorna förväntades göra. Så det vi ser här, den här gången in i Basson, det är en plats för att piska mattor. För det skulle man ju göra, gå ut med mattorna och piska dem. Andra liknande rum var tänkta för att hänga tvätt. Så det är ju också det att sådana på ytan triviala sysslor som att hänga upp tvätten på tork och att piska mattor har också fått en estetisk iscensättning. Och nu är det ingen som piskar mattor. Flera av de här miljöerna har istället blivit uteplatser, eller där kan man ställa grillen eller något sånt. Men alltså det är fortfarande förhållandevis välbevarat just där. Ja, nu då. Reimersholme är kanske ett av hennes mest kända verk. Det är ju en hel ö som hon gestaltade också för HSB, där husen ju fick sin plats, och så skulle hon skapa, gestalta landskapet efter att husen hade fått sina platser. Och hon skriver själv att hennes uppdrag var att de byggnader som revs för att ge plats för bostadsområdet, de skulle inte lämna ön. Så det som man kan uppfatta som ett landskap som är naturligt, det består också delvis av rivningsmassor, där hon har gestaltat området med hjälp av de här rivningsmassorna för att skapa variation i landskapet. Det var ett överdåd av planteringar från början. Ni ser ju också punkthusen och här smalhusen vid den här innergården som blir som en sån här nedsänkt engelsk trädgård. Engelsk sunken garden. Och vi kan också se att det gjordes ett antal lekplatser inom området, och de lekplatserna, hon har själv skrivit en del om lekplatser och hur viktigt det var att barnen fick ordnade lekplatser att leka på, för då visste också mamman att barnet kom hem rent istället, annars lekte det där det bara var lera och mudd och så, men om det fanns en organiserad lekplats så fick
mamman hem sina fina rena barn. Men alltså, nu låter jag lite ironisk och så, men det man också ska tänka på som är viktigt i de här sammanhangen, och där tror jag också hon är en föregångsperson, det är att lekplatserna var inte bara till för barnen, utan för de kvinnor som arbetade hemma, som var hemmafruar, så blev ju också lekplatsen en mötesplats där man kunde träffa de andra kvinnorna och där man kanske kunde hjälpas åt med att passa barnen till exempel. Så lekplatsen var en del i hela denna tanken om hur ska vi kunna göra det här som en miljö för familjerna. Hon har gjort en del väldigt stora uppdrag. Det här är bostadsområdet Fröslunda i Eskilstuna. Och det är intressant tycker jag för att det är så allomfattande. Det är punkthus precis som i, alltså hon har ju inte bestämt om punkthusen, men området i sig omfattade punkthus, smalhus, ett småhusområde och ett litet centrum som inte riktigt kom till stånd så som det var tänkt. Och det är återigen HSB. Och ni ser här är en plan över hela området, småhusområdet här till höger och punkthus och smalhus. Och där över ser ni hur det lilla centrum skulle då utvecklas. Och vad som är intressant här är att hon arbetade med, det här är också slutet av 40-talet, hon är en av de första faktiskt som använde begreppet landskapsplanering i Sverige, långt före alla andra. Och hon talade också om landskapstyper. Ni ser den här profilen här längst ner. Då ser ni punkthusen högst, bort till höger, smalhusen och småhusen. Och dessa olika typer av bebyggelse skulle också ha sin karaktär. Så alla de skulle planteras med olika typer av träd som skulle harmoniera med punkthus, smalhus och så vidare. Och därigenom skulle man få ett område som var välkomponerat och där landskap och arkitektur liksom vävde samman och passade ihop. Om nu Fröslunda var ett stort projekt så var det här ännu större. Skånska Cement var Sveriges ledande cementproducent. Och efter andra världskriget så fanns det ett skriande behov av cement. Vad skulle man ha cementen till? Jo, bygga bostäder. Så Skånska Cement anlade en fabrik på Södertörn, en fabrik som fick namnet Stora Vika. Den låg perfekt. Det fanns en egen hamn som man kunde skeppa, alltså man kunde frakta mellan Stora Vika och Lövholmen här i Stockholm. Och också utifrån Ekerö in till Lövholmen. Så det här var en viktig plats för att kunna få den arbetskraft som behövdes i fabriken, så byggdes det också ett samhälle strax intill som heter Marsta. Och Ulla Bodo fick i uppdrag att rita alltihop på all landskapsplanering. Jag har bara tagit, nu ska vi, förlåt, jag tror vi har gått, ska vi se. Just det, här ska vi vara. Hon skriver väldigt intressant. Hon skriver att när fabriken byggdes så gjordes det så stora sår i landskapet att det inte gick att återställa det. Landskapsplaneraren kan inte återskapa det, utan landskapsplaneraren ger landskapet ett nytt ansikte. Och ni ser här på den övre bilden en av hennes teckningar. Och då industrin är ju nästan skildras som om det var grekiska tempel, eller hur, i ett så här bukoliskt landskap. Och så ser vi den här vägen och så ser vi linbanan längst bort i fonden. Så det här landskapet skulle man alltså betrakta från bilen när man kör förbi där. Så det tog ganska lång tid innan jag förstod varifrån den här vyn var tagen, alltså hur hon tänkte sig den. Men det finns också skisser av henne som talar om exakt vad som ska planteras och exakt hur det ska skötas. Vilka träd som ska växa där, vilka buskar, vilka blommor och hur det ska slås och hur det ska liksom skötas över året. Också intressant med tanke på att man från bilen inte kan uppfatta den detaljeringsgrad som man tycker att hennes beskrivning kräver. Och ni ser också här en bild från fabriken där hon också gjorde utemiljö för de anställda och så.
Och till den här miljön så skapades också samhället som heter Marsta och som finns än idag. Och de här bilderna, de är från hennes egen presentation av miljön. Hon har skrivit ett par artiklar om Stora Vika. Till Stora Vika så byggdes då ett antal tjänstemannavillor, flerfamiljshus, radhus, ungkarlshotell. Så ni ser liksom en slags fallande skala då, det var alla möjliga som skulle arbeta där. Många av dem var gästarbetare eller invandrare som kom från Grekland, Finland, dåvarande Jugoslavien och så vidare. Och enda sättet för dem att kunna arbeta här var ju också att de fick någonstans att bo. Och här ser ni några av dessa tjänstemannavillor som också är, som man kan förstå ju utifrån skalan. Att här, nu ska vi se, längst till vänster har vi den högsta direktörens villa och sen kommer det liksom i någon slags fallande skala ner till verkmästaren längst till höger. Men de är alltså minutiöst planerade och hon har också talat om precis vilka växter som ska användas. För det här var ju ett område som där kalkdammet från cementproduktionen la sig över allting. Så det gällde att hitta växter som kunde klara den här kalken. Och man använde också kalksten till murar och liknande. Så också ett sätt, på ett sätt vis ju ett, vad ska man säga, ett ekologiskt tänkande eller ett hållbarhetstänkande, att man skulle använda det naturmaterial som fanns på platsen. Det här var nog hennes allra största uppdrag. Men hon har ju också ritat flera begravningsplatser och de mest kända är kanske Bärtåga i Uppsala. Och precis som i Stora Vika så är det här mötet med kulturlandskapet som är det intressanta och det spännande. Hur den här, som ni ser till vänster, är ju då väldigt kala och på ett sätt tomma och nästan lite skrämmande yta, för det är ingen som har börjat växa den. Hur den möter det kulturlandskap som omger begravningsplatsen. Men också hur det idag då har vuxit upp och hur den här begravningsplatsen har smält in i miljön på ett helt annat sätt. Och vi kan se här, det här är ett av hennes senare projekt. Det är ett radhusområde i Bromma som heter Mälarblick. Och det är så intressant för här är det radhus med väldigt små trädgårdar och det är inga gränser mellan trädgårdarna och trädgårdarna övergår också sömlöst i det omgivande kulturlandskapet. Så att det är inte så att man ser exakt på den här sidan i alla fall var trädgårdarna går och det är också gjort så att när man, det ligger, går en väg här nedanför den högra bilden och när man står där uppe så ser man inte den vägen, man ser bara rakt över så mot Drottningholms slott. Så det är väldigt så snyggt gjort så där ur ett perspektiv också. Att man ska inte se vägen, man ska se förbi den och över till andra sidan viken. Även Ulla Bodoff skrev, hon skrev framförallt väldigt mycket artiklar där hon presenterade sina egna projekt. Men hon skrev också den här boken som heter Min trädgård i skog på äng och på berg och den skrev hon åt HSB vilket jag tyckte var lite konstigt, jag förstod först inte för att HSB gjorde ju flerfamiljshus men det här var ju för småhus men det var för att HSB hade köpt borohus så att den här när hon gjorde sina första småhusområden så upprättade hon stomplaner för hela bostadsområdet och man kunde komma till henne och få råd. Rådgivning, hur ska vi anlägga vår trädgård? Och hon upptäckte att när de som hade då skulle flytta in i ett sånt här småhus, ofta sånt som man ju byggde själv, så var hela trädgården upp och nedvänd och man hade ingen aning om hur de skulle lösa detta. Så det här blev liksom som en, vad ska man säga, en självhjälpsbok, en handbok till hur man skulle anlägga sin trädgård i de här småhusområdena. Den kom i tre upplagor. Jag har aldrig hittat den på alltså andrahandsmarknaden, men det måste ju finnas någonstans, det är intressant. Och här ser ni då exempel i bilder och också långa växtlistor vad som passar beroende på vilken miljö huset, alltså var huset står, om det står just som hon skriver, på berg eller äng eller så vidare. Väldigt rikt material. Jag vill också säga någonting om samarbetet mellan
arkitekter och landskapsarkitekter. Och det här har då varit min väg in i materialet. En av de landskapsarkitekter som jag nästan inte visste någonting om, som var väldigt svårt att få veta någonting om, det var Helfrid Löfqvist. Efter ett tag så hade jag läst mig till att hon samarbetade med Cyrillus Johansson, arkitekten Cyrillus Johansson. För det hon själv skrev, det finns publicerade presentationer av verk. Så då satte jag mig och gick igenom Cyrillus Johanssons arkiv helt enkelt. Mapp för mapp. Inte helt och hållet, men där hittade jag hennes, en del av hennes arbeten. Så det här tycker jag är ett väldigt intressant exempel på hur en trädgårdsarkitekt och hur en arkitekt samarbetade. Inte exakt vem som gjorde vad, men hur deras arbete ändå i ett större sammanhang kunde gå till. Det här är deras arbete med... alltså Cyrillus Johansson ritade för flygvapnet, alltså för de tre vapenslagen, en stor kanslibyggnad på Gärdet. Där ligger också krigsarkivet som nu har lämnat det förvisso. Och inne i en del av det här komplexet för de tre vapenslagen så byggdes också en hall för fallna flygare. En minneshall över svenska flygare som har fallit i, ja det skulle ju kunna vara i krig, men det är alltså de som har fallit i tjänsten, alltså flygplanet har störtat och så. Ett otroligt fint, fin miljö. Och till den miljön så gjordes också en gård som kunde fungera som ceremoniplats där man kunde hedra dessa fallna flygare, men som också var de anställdas lunchpromenadplats. Och så här ser ni Cyrillus Johanssons allra första, eller kanske en av de allra första skisserna, som känns väldigt så här textil på något sätt tycker jag, och väldigt så kraftfull. Och här ser ni två fotografier, det är fortfarande välbevarat med den här trappan som rinner ner och så den här bäcken som snirklar sig genom det sakta slutande gräsmattan. Och här ser ni de ritningar som hon har utarbetat utifrån hans skiss och som han då har godkänt. Alltså detaljerade planteringsanvisningar. Så det här är ett sätt på hur de har samarbetat. Och nu ska vi se här. Gick lite. Den här ritningen är kanske det bästa exemplet. Jag kallar det skissen som kommunicerande kärl. Alltså skissen har fungerat som ett sätt för dem att kommunicera varandra. Jag vet inte om ni ser det. Till Helfrid Löfqvist står det högst upp. Och då så kan man se att hon har gjort den här, tror jag. Eller han har gjort den kanske, men så har hon skrivit. Han har skrivit en massa till henne. Det här ska ändras. Se den och den ritningen. Det ska göras i och så. Och så finns det en annan ritning där man kan se att hon har gått vidare från den här. Så att det här är kanske det bästa exemplet på det här nära samarbetet. De behövde kanske inte träffas. Jag vet inte hur de här ritningarna liksom har förts mellan dem. Men vi kan se att de har arbetat tätt tillsammans och att han har kommit med förslag som hon har arbetat vidare med. Det här är Helfrid Löfqvists största uppdrag i den bemärkelsen att det är mest yta. Det kanske inte är det främsta, men det är väldigt intressant. Det är Håkon Ahlberg som ritade ett av Sveriges sista riktigt stora mentalsjukhus, Sidsjöns sjukhus utanför Sundsvall. Och under nästan hela 1800-talet och fram till den här perioden, 1940-talet ungefär, så är utemiljön otroligt viktig vid mentalsjukhusen. För man har en bild, läkarna har en bild av att de patienterna sätts i arbete, att om de får vistas utomhus, om de får promenera, om de får arbeta i trädgården, så blir de friskare. En del kanske till och med kan friskförklaras. Men det är ett sätt att både försöka få dem friskare och att hålla dem sysselsatta. Och att kanske också trötta ut dem. Känner ni igen det från idag? Där man kan få recept på att man kan gå arbeta i en terapiträdgård till exempel. Och ni ser här, sjukhuset var gigantiskt. Och ni ser det i mitten, det är liksom som en lång... tarm så här och sen sticker det ut byggnader på den. Och ni ser också, precis som vid alla mentalsjukhusen, att det också får en stor del
bostäder för de anställda. Så ni ser längst upp till vänster, det är sådana parstugor, som ett tvåfamiljshus. Så det bor två familjer i varje hus med de gifta anställda. Och sen nedanför det, nedanför idrottsplatsen som man ser där uppe, så kan ni se villorna. Det är de ni ser här, det är läkarvillorna. Och det skriver hon i en presentation att de är byggda, eller det är gjort efter amerikanska förebilder utan gränser mellan tomterna. Så att alltihopa ska uppfattas som en stor trädgård. Och här ser ni då en vy över området där det fanns gott om promenadmöjligheter, idrottsplats som sagt, också en utomhusteater och sen då en nyttoträdgård där patienterna kunde arbeta. Så allt detta var, ingick i hela det här mönstret med vad ett väl fungerande mentalsjukhus skulle vara. Och det är ju också så att det är till synes en öppenhet, men det är klart att det bygger på kontroll och också de här hierarkierna. Jag ska säga det också förresten att de husen ni ser på höger sidan, den här mitttarmen, det är bostäderna för den ogifta personalen. Som man också skilt på dem. Det är också en del av hierarkierna naturligtvis. Familjerna på en sida, läkarna och den ogifta personalen på en annan sida. Men då helt gestaltat i det här landskapet. Det här har jag kallat osynliggörandet. Ett av de främsta kontoren i Sverige från 40-talet och flera decennier framåt, det var det kontor som heter Hermelin och Wedborn. Som ägdes av Sven Hermelin och Inge Wedborn. Hon var partners i det här kontoret. Hon dog 1969 och när hon dog så gjordes kontoret om till ett aktiebolag. Hennes namn plockades bort ur kontoret så det fick bara heta Hermelin, Sven och Hermelin AB. Och vad har det betytt? Jo, det har betytt att de verk som i väldigt hög utsträckning var ett verk, alltså som alla de olika personerna på kontoret jobbade tillsammans med, som ju man gör idag också. Det är ju nästan aldrig en person om ett projekt. Och hon var kontorschef på kontoret. Så de verk som hon på ett eller annat sätt har varit involverad i, de har efter det bara blivit omnämnda som Sven Hermelins projekt. Så hon liksom raderades ut ur historieskrivningen genom detta. Jag har svårt att tänka mig att det var det som var tanken, men det är det som har blivit effekten av det. Att hon finns inte, för att hon finns inte med i kontorets namn längre. Och här är då en plan till Maraboparken i Sundbyberg som var ett av de projekt som hon arbetade med. Och här är en bild från hennes utbildning. Hon var också utbildad i England, också vid Swanley Horticultural College for Women, där också Rut Brandberg var utbildad. Och där hon skrev också en artikel därifrån om hur det var att vara elev i skolan och vad de ägnade sig åt och så. Eftersom hon var kontorschef så betyder det att hon var ansvarig för att fördela arbetet inom kontoren. Så alla de uppdrag som kom in, de har gått genom hennes händer. Men ändå så är hon osynliggjord. Man brukar tala om Sven Hermelin som han var den som arbetade med vägvård. Att han, det gjorde han också, han skrev ett antal artiklar om vägar och hur vägarna skulle kunna byggas så att de anpassade sig efter kulturlandskapet och hur de skulle kunna bli vackra vägar. Men det här var också någonting som Inge Wedborn hade kommit i kontakt med redan under sin tid i Tyskland. Hon var utbildad i alltså efter England fortsatte hon till Berlin till en akademisk utbildning till landskapsarkitekt. Och efter den tiden där så kom hon i praktik hos en man som heter Alvin Seifert. Han var huvudansvarig för planteringen av det gigantiska projektet med de tyska motorvägarna. Det här är ju, när hon var där så var det precis före andra världskrigets utbrott. Det är alltså, det är de ju höga nazister allihopa, det ska vi komma ihåg. Men landskapsarkitekturen vid motorvägarna var en viktig del av det. När man drog motorvägarna genom Tyskland så orsakade man också väldigt stor skada på landskapet. Man flyttade hela byar och man gjorde stora ingrepp. Och det var då Seiferts uppdrag att gestalta motorvägen. Och det kan vi också se att hon arbetade med. Har hon skrivit om vägen och landskapet till exempel? Och de här teckningarna i mitten, det är hennes skisser som hon publicerade som visade på arbetet med
det arbete hon utförde tillsammans med Seifert. Hon åkte runt med honom också för att inspektera de olika uppdragen. Här ser ni också ett par bilder från autobanan. Ni ser det ju nästan helt, alltså det är ingen trafik alls på den tiden. Men ändå, detta stora, stora uppdrag. Här ser ni just Maraboparken i Sundbyberg. Det här är också det är i Sundbyberg också, det är Lötsjön som gjordes som ett fågelrestaureringsprojekt. Alltså det är en sjö som skulle restaureras så att den skulle bli attraktiv för fåglar igen. Och till det så byggdes det här väldigt stora huset och sen gjordes det en omsorgsfullt utformad lekplats. Och här kan ni också se ett bostadsområde i Solberga där kontoret ansvarade för det. Jag har bara några exempel. Jag tror att min tid snart är ute så jag kanske ska se här nu vad det står där. Ah, okay. Nu, det här är tyvärr en jättedålig bild men jag vill ändå visa det. Ungefär jämnårig med Ulla Bodorf och Inge Wedborn var Sylvia Gibson. Sylvia Gibson kom från den i Göteborg, alltså Göteborgstrakten välkända industriidkarfamiljen Gibson. Och hon hade en uppväxt i Bryssel och delvis i Paris. Och hon kom att utbilda sig också vid Horticulture College for Women i England. Och precis som de andra så kom hon också så småningom att ha sitt eget kontor. Hon arbetade ett tag hos Hermelin och Wedborn men hade sen sitt eget. Och det här, nu vet jag att ni inte kan se så mycket på den här ritningen. Men jag vill ändå visa det för det här är ett så bra exempel. Hela hennes arkiv finns på Chalmers i Göteborg. Hon bodde i Göteborg i slutet av sitt liv och undervisade också på Chalmers i landskapsarkitektur. Hon har en rik produktion framförallt av artiklar och som redaktör som behandlar allt från bilen i trädgården och tänk på fåglarna till vad ska vi göra med barnen och hur ska vi arbeta med belysning. Väldigt så, vad ska man säga, handlingskraftigt inriktat på något sätt. Men det här, just det här vill jag visa för det är också ett intressant samarbete. Det är en välkänd villa i Djursholm kallad Villa Ranängen eller Villa Leitin av Leonie Geisendorf. Men hon var inte den enda kvinnan som arbetade med det utan det gjorde också Ulla Schumacher-Persy, Thea Leonard och Sylvia Gibson. Så det var alltså bara kvinnor som arbetade med det här projektet med huset, med interiörerna, med textilierna och med trädgården. Och det här är också ett exempel på att det är så viktigt att den här kunskapen når ut. För när det var en ny ägare av det här huset så ville de bygga ut det. Och de fick också först tror jag lov från Djursholms kommun, men sen, eller Danderyds kommun heter det väl, så fick de, och då blev det ramaskri för de på kommunen visste man inte vad det här huset var för någonting. Så det är också det att det brister i kunskapen om den här typen av miljö. Det här är ett annat av Sylvia Gibsons projekt som är betydligt bättre bevarat som hon gjorde tillsammans med arkitekten Ragnar Uppman och det är den så kallade radhusbyn Omega precis i utkanten av Vällingby. Och vad som är intressant här är att Gibson och Uppman arbetade nära tillsammans med de som skulle bo i husen så de hade den här täta kontakten med husägarna. Och vi ser här att barnen har varit i fokus bland annat på det fotot. Men vad som är intressant också med den här planen det är att det står på engelska på det och man kan också på en del av fotografierna se att det står påskrifter på engelska och vem som har lånat det. Så de har alltså lånat ut sina bilder för att de skulle publicera sin amerikansk tidskrift. Så de här fotografierna och planen och så är ju också, alltså i sin materialitet så är de ju också ett viktigt material. De visar på kontakter, de visar hur de här bilderna har använts så att de inte bara har legat i hennes arkiv eller så småningom hamnat på Stadsmuseet. Sylvia Gibson har ritat mängder med bostadsområden, nästan helt okänt idag. Kanske hennes främsta uppdrag, eller hennes största, eller flest uppdrag var i Västerås. Här ser ni henne överst till
här ser ni Skogslyckan i Växjö tillsammans med arkitekten Lennart Bergström för HSB. Och här har vi Nordanby Gärde i Västerås. Och där ser ni henne i mitten tillsammans med de, ett par av de involverade arkitekterna och beställarna av det här uppdraget i Västerås. Och det, jag skulle säga att det här är en guldgruva också, att i hennes arkiv ligger mycket av det materialet, och det finns också en del till exempel i Västmanlands läns tidning så man kan följa hur det här byggdes ut. Det här är ju det riktigt tråkiga. Ett fantastiskt projekt av Ulla Bodorf, av Sylvia Gibson. Väldigt, även om det hade moderniserats så var det väldigt välbevarat. Men efter att de boende i 10 år hade kämpat för att innergården inte skulle bebyggas, så är det här idag helt utraderat. Inget av det finns kvar, utan det är bara en byggarbetsplats, och där kommer byggas ett stort hus för studenter mitt på denna gård. Så det är också återigen det här att det, ja, de faller nu, de här miljöerna. Avslutningsvis skulle jag vilja peka lite på den internationalisering som vi kan se genom Ulla Bodorf och Sylvia Gibson. 1948, alltså bara några år efter krigsslutet, så bildades det som heter International Federation of Landscape Architects. Det var en sammanslutning för professionellt verksamma landskapsarkitekter där man skulle hålla kontakten. Där man också skulle visa på yrkets betydelse. Alltså på professionen, och också visa att man gärna ville medverka i att bygga upp, framförallt i Europa då efter kriget, alltså efter alla de, ni vet, hus som stod i ruiner, miljöer som var förstörda och så. Och de International Federation of Landscape Architects, eller IFLA, finns ju än idag, men då var det en ganska liten grupp, och det bildades efter en konferens i Cambridge. Och Ulla Bodorf blev ganska omgående invald i styrelsen. Och Sylvia Gibson var under flera år Sveriges representant i sammanslutningen. För varje land som då tillkom genom inval, de hade en representant. Och så var Ulla Bodorf en del av styrelsen. Och om man läser det som har skrivits om Ulla Bodorf här, så står det ofta så här raljant att hon förstod att komma för sent med en Solvalla hatt på huvudet och cigarett i munstycke, och hon beskrivs som en ganska så otrevlig person som skällde på folk och sådär. Men om man tittar på de handlingar, som de protokoll som finns genom IFLA som jag har gått igenom, så framstår hon ju tvärtom som en väldigt omtyckt och högt värderad professionellt verksam trädgårdsarkitekt eller landskapsarkitekt. Och detsamma gäller Sylvia Gibson. Man kan följa dem i de här handlingarna. Och här ser ni de delegaterna från International Federation of Landscape Architects när de var nu ska vi se här. Ulla Bodorf sitter längst ut till höger här. Nej, till vänster, förlåt, i den här blommiga klänningen. Och Sylvia Gibson sitter näst längst ut till höger där, som lite V-ringad. Och jag tror, här är också ett par bilder, det är lite roligt. Det här är Ulla Bodorf tillsammans med den brittiska landskapsarkitekten Frank Clark från den skola där hon var utexaminerad. Och här står hon och presenterar sitt projekt i Eskilstuna för honom, alltså Fröslunda. Och över ser vi henne tillsammans med Hubert Owen och René Pucher, som var en av de ledande franska landskapsarkitekterna vid den här tiden, vid ett av IFLAs möten i Zürich 1956. Och jag skulle vilja säga att de hade oerhört stor betydelse inom IFLA, dels inom IFLA i sig, och också för att kommunicera landskapsarkitekturens värde och också göra det till de skandinaviska kollegorna. Så de blev ett sånt band däremellan också. Och här kan ni se Sylvia Gibson presenterar en vandringsutställning med svensk landskapsarkitektur som bland annat visades i Madrid. Och det var ett av IFLAs, och jag tror det var Ulla Bodorfs idé, att de olika länderna skulle sammanställa dels vandringsutställningar och dels kollektioner med diabilder för att kunna presentera på andra ställen och visa fram professionens skicklighet och professionens möjligheter att verka. Så här kan vi se henne.
svensk trädgårdskonst på Världsexpo och vandringsutställningen Jorden runt. Och det här är också ett par av IFLAs böcker som kom under 1960-talet som också väldigt väl visar just hur de här professionellt verksamma landskapsarkitekterna ville ta sig an både miljöförstörelse och hur man skulle kunna bygga upp land efter kriget och att man ville också samverka med humanister eller med andra yrkeskategorier. Jag tycker det är en väldigt viktig del av professionens historia. Tyvärr så måste jag sluta lite i moll. För det är så att, som det står här, en öppen yta som inte förknippar med ett känt namn är en hotad plats. Och nu vet jag inte hur det kommer att gå, men Maraboparken där vill Sundbybergs stad bygga längs med vattnet. Så då kommer parken att bli som en bostadsgård för de som skulle bo i de här nya områdena. Det här är Ester Claesson högst upp i mitten. Det är Ester Claessons resten av det som var hennes fina anläggning vid Röda Korsets sjukhem. Inte så långt från KTH. Och nu blev det nedlagt, men där vid Mälarblick där fanns ett förslag på att man skulle bygga tätt intill. Man var tvungen att bygga upp någon stor platå för att överhuvudtaget kunna bygga nya hus. Och de enda som... Det stod inte någonstans i samrådshandlingen att det var Ulla Bodorf som hade gjort det. Det var bara de boende som talade om att det här är ett verk av Ulla Bodorf. Så ofta är de här väldigt dåligt underbyggda också, den typen av samrådshandlingar. Reimers Holm har också varit på tal med förtätning flera gånger. Och nu som jag sa, KF-takterrasserna, påbyggnad kanske. Plankan utraderat. Här ser ni det förslag då. Geisendors villa, det blev ju inget med det. Och det är också så ytterligare, det som nu står på tur här för förtätning, det är ju bostadsgårdarna. Så ytterligare ett sånt exempel, det är kvarteret Nubelosan i Vasastan. Där Hermelin och Wedborn ritade gården. Och det gick väl igenom i mars, tror jag. Trots protester. Så det är så att det här, och det är verkligen som ut med det nu, att det är... De här miljöerna, de klarar sig inte, utan det finns hela tiden ett hot mot. Men jag kan också säga, det kanske blir lite mer positivt, att jag håller på med en bok om de kvinnliga landskapsarkitekterna som jag nu har några till som jag presenterat, och den ska förhoppningsvis komma nästa år, om allt går enligt plan. Tack så mycket. Tack så hemskt mycket. Vad fantastisk presentation. Tack. Jag vet inte om ni någon vill passa på att ställa någon fråga. Jag har gått över tiden lite, men är det någon? Det var någon där, va? Ja, förlåt Elisabeth. En fantastisk föreläsning. Det var så intressant. Jag var lite nyfiken där i början. Hon som arbetade med Olbrich. Ja. De där vackra akvarellerna, ja, som du visade. Ja. Var det några av dem som var av hennes hand? Ja. De var ju enastående, den röda, den blå, den gula. Nej, de är inte av henne. De är inte av henne? Nej. Okay. De är av Olbrich själv. Ja, men du kan kanske visa de som var av henne då. De här är av henne. Av dem, ja, det, ja, förstår jag. Och det, där har hon ju, då har hon ju varit där ett tag. Och ja. Man ser ju verkligen Olbrich, mm, hela det sättet att rita, hur hon tar det till det, sig. Och det där ser man ju här också. Ja. Den där är av henne. Ja, precis. Ja, de, och den här är av henne. Ja. Och det är så jag har gått igenom hans arkiv i Berlin. Inte alltid, men en del. Det är så, alltså hon var där i så kort tid. Jag vet ju precis när hon var där. Och han dog själv 1908, så det är en väldigt kort tid. Men där finns ju flera andra teckningar än de här som... Jag vet av henne, för det finns annat material som man kan koppla ihop med dem. Men man kan se att hon har liksom lärt sig av honom. Ni ser, det är ju samma färgskala, det är samma sätt att teckna. Mm. Men han satte henne ju väldigt högt, han prisade henne ju oerhört mycket i det rekommendationsbrev jag har sett. Håller du på med en bok om alla de här? Ja. Ja, men det är ju fantastiskt. Mm. Det ser vi fram emot. Ja, vad bra. Ja. Tack så hemskt mycket. Ska vi se. Vad tackar dig.
Ja, men tack själv. Tack för att ni ville att jag skulle komma.